Hej, så idag jag ska lära dig hur man kastar ett samiskt lasso. Först, jag är inte så bra på svenska, så ursäkta mig för det. Så, först man tar repet och drar ut så här och sträcka repet stark. Kanske starkare är bättre. Jag vet inte. Men mycket stark. Okej. Sen tar du renhornet, eller jag tror på svenska man säger kastögla. Så jag tar det på vänster hand och tar snära, jag tror snära på höger hand så här. Sen över ut så här, över ut igen och igen och igen. Titta, ja, igen och igen och igen. Jag vet inte hur säger man det här på svenska. På engelska man säger loops. Sen kastar man så här ut över pinne eller djur eller ren. Ja, så kastar man så här ut. Och dra så. Ett ögonblick kanske. Så igen, snära här, över ut, över ut, över ut, igen och igen och igen. Snabbt är okej. Så här. Och man kastar så här. Och dra i så här. Och titta på. Så jag hoppas att du förstår mig, och jag hoppas att den här videon hjälper dig. Tack. Hejdå.